Tracy, skriv inte penis. Det måste jag ändra min... vad heter det? Den här ålders... Shit. Så inga barn kommer in som penis. De är väldigt alfa. Pilbågar, Tracy. De är checker, Tracer. Have, vad heter det? Sånt. Hon är ett spöke.
Plötsligt, på söndag ska man ställa om klockan. Ja, nu kan man inte titta på så mycket eftersom jag är... Oh, jävlar, kan kanske gå in i skog. Oh, jävlar! Där kommer du hela tiden. Agreed. Jag gillar mig till den här 1000-yard stair. Och det finns någon video på, jag vet inte om det är deras hemsida eller någonstans på tuben, där de håller på att fäktas ute i typ en sån skog. Det ser riktigt mysigt ut. Men jag försöker lista ut ifall jag får ta på bågen nu. Jag måste tjäna ihop pengar. Därför jag springer omkring som en yrhöna. Jag tänker tabba en sekund och... googla lite. Baron here. Now, welcome to Kingdom Come Station. Smith was these Alpha Tech demos. Never heard of my anvil. So you can press escape to quick. So we're going to end dialogue. We've met the blacksmith. He's kind of rude. Of prompt. Can you tell me something about yourself? Myself? Well, I'm a farmer and I'm happy to live on in such a place. Oh, the blacksmith. I've met him. Didn't really care. Wait, you know him. Dryg jävla smed. Thank you.
Har vi gått in i skogen nu? Dryga jävlar alltså. Nej, det är det jag letar efter, en jävla bonjävel som ska ge mig ett uppdrag. Men jag hittar nog inte. Tyvärr är jag på att campa dem här, det är här han jobbar. Tror jag. Jag gör mig med en sån där stråhatt. Men det var inte han där borta. Hoppas de ökar upp bra distansen. På gräset. Det här är nog rätt.
fan. Med 2 spänn till, tror jag. Tycker folk borde vara lite högljudda när jag springer omkring deras hus.
Fan! Är om det? Där har de ju coolt sköstdialog kanske. Lite sång och dans och musik. Här bara pew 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 pew. Ska vi spela lite space i nästa tracer? Bygga en rymdstation. I rymden. Det är inte så trixigt. Det enda som är lite jobbigt är att den byter, vad heter det? Så här sändningsnyckel varje gång jag gör en ny stream. Men alltså googla bara YouTube livestream så står det hur du ska få igång den. Jag försöker komma på om det var någonting som var förvirrande. Men jag fan att det var straight forward. Du sätter igång det i din kanal liksom. Ja, tack. Thank you.
Jag är en flätskiv, jag är en flätskiv. Jag snor flätan. Wow, nu har jag 10 pengar. Har jag några för valuta? Är det bågbannan? Jag ska gå hem. Thank you.
Jävlar! Master Archer called back. If I'm your best, woohoo! Nej, jag ska inte ha några groschers. No groschers for me. Nu tänker jag byta spel. Det är ingen av er som har Elite Angels.
Får bli en dottest här. Alleyla dostanız. Aggressiv hare här är Nyköping.
remaining. 5 seconds remaining. Your seconds remaining. Your turn to pick. Det är jag vet, hör du mig Elvis? För jag kan inte ta ut skriva. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Ja just det. Det är ju automatsänken jag glömde bort. Nu tror jag att du hör mig bättre. Jag skulle vilja gå och hämta en kaka. Det är i alla fall inte så jättesvårt att streama via YouTube. Det är, man googlar bara YouTube livestream typ. Det enda är att du inte får ha... Vad heter det? Massa sådana strul och grejer liksom. Massa sådana här... Jag kommer inte ihåg vad det heter. Det står massa skit men... Om man inte har använt kontot så mycket så händer det inte så mycket. Det enda som är jobbigt är att man behöver, alltså det är olika sändningsinställningar. Olika nycklar. Beroende på... Eller varje gång du sätter upp ett live-evenemang liksom.
Så du får byta varje gång, men det är inte så här jobbigt. Okay, so DK offline. A bit of green. Unless there's reach. And there is. So I go. Of the wood. By hidden paths. With me. The seeds of fortune. Shady lake. Ah, the sun in my leaves. Regeneration. In green, I go. By leaf and limb, nature's way, the wild is calling. Out. By hidden paths. Uproot and after them. Fury, we must get some kills up here. In some time. I have no mana right now. Blood. Oh, let his knife. Good
catch up. Naturally. So I go. Okay. With a wild spirit. Pull roots and run. Shady lanes. May I get a walk for Richie? Uproot and after them. I'll just take a cutting. Go green. In sylvan shade. Branching out. You just go to the jungle next. If you're into the lake. Until you get something out. Shaggy bark. At least I am growing here. But I can just carry mid can. Your middle tower is under attack. Oopsie bills. Naturally. Nature calls. With me.
spree with a wild spirit. Alright, bruxa. Shaggy bark. Ja, jag valde den förut. On my way. Det är Pelle som har tagit. Okay, missing. Snipped. Feel nature's by hidden paths. En route. Trees. So I go. Jag vet inte, den är inte så här långt, tror jag. Nej, det var fan sjukt tryckt. Men han dog ju liksom. Jag vet inte där, det var bättre att slagga. Nature's wrath. Kill the dickhead. And curious that. Det är 30, du är en halv minut bakom typ. Ferocity. Dire structures in are sylvan shade. Har du lira Rickhem på det? Yes. With me.
Han är helt sanslös alltså. Yes. Pull roots and run. Wild is my way. En route. Not yet. It's not time yet. Leaving. Uproot you. Nature's ferocity. Naturally. Let's go for me. Dire structures are fortified. In green, I go. Of the wood. Glenn, vet du. The enemy's middle tower has fallen. It's good. The enemy's top tower has fallen. With a wild spirit. By my shaggy bark. By hidden paths. Fish out of water. Don't even try. Bane, go back. So I go. Dire's courier has been slain. Leaving. Dominating on my nature's wrath.
Shady lanes. A fruit of foes. Va? Jag har pratat. Thanks. Eller vilket då? Stilen eller... Your bottom tower is under attack. By hidden paths. I'm not ready. Ja. Jag satt och väntade fett länge. Jag såg att den flög runt där, men sen kom den tillbaka. Men den där warden gjorde att jag såg när den kom, så jag bara blepp. Ja, du såg ju. Will make its home amongst your bones. On my way. Your top tower is under attack. Not yet. Leaving. Shady lanes. Hide the wilds. The seeds of fortune. En route. Nature calls. No more. In sylvan shade. Warriors of the wood. Nature calls. Ha ha ha.
Fuck. Putte, vill du komma upp på en kaffe förresten och smaka på tårtan? Sylvan shade. Green turns to gray. I hadn't spawned yet. Look away. I'm dead. Again, the sun warms my limbs. Attack! Dire structures are fortified. So I go. Naturally. The enemy's bottom tower has fallen. For the trees! Beyond my shield. Lie fallow in your grave. Leaving. I got tank. Dominate! Fail not!
Danger's way. Oh! Just double click. Ah! As it should, what? It was a sensor. So as it should, do a side as a double click, but it didn't. The forest. Take that. Go that's ready. Let's not go as a four. Let's wait for the slot. In green, I go. Death with honor. Ah, the s- naturally. With a wild spirit. What? We died? Throw. Dial structures are fortified.
Let's go. By my shaggy bark. Yeah. What the fuck, I could deny! Nature calls. By hidden paths. Appalling. In sylvan shade. Nip in the bud. Troll begins. The glens are calling. And be careful. Go green! All right, back up. Blue.
plain mails. Fallen. Dire structures are fortified. Fury and come to push. Light, air, and water. Your top tower is under attack. Pull roots and rock. Do you have a necro? En route. So we need necro. Not yet. By my shaggy bar. Okay. Ward. With a wild spirit. In green, I go. I'll just take a cutting. On my way. I'll take that. Finally, as a team. Through shady lanes. You go for it. Nature calls. Nip in the bud. So go for him. Dominating! Naturally. With me. Through shady lanes. Fearing the necro. Shaggy bark. Yes. That's really small. Go through big happy. In sylvan shade. Structures are fortified. Bird and fury!
pushing. Yeah, but if we push the tier 4, we can get the ancient 3. I could pick up here. I'll take that. Sprout anew. A bit of green. Careful. Okay, let's out. Naturally. Mega kill. Branch out. In green, I go. We have to hold on those fights. Yes. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. If they push, Furion pushes. They're splitting, so I guess we can take them one by one. Green is good. Bird and Fury. And we have good deep push too. With a wild spirit. So no worries. Your top tower is under attack. Nature calls. Disable. Oh shit. By my shaggy bark. Unstoppable. Revving up. Fearing up. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle barracks have fallen. Your middle barracks have fallen.
back up.